Men nu ska vi göra om min lilla syster. Vad heter du? Agnes. Hon heter Agnes. Och nej, det här är min spindel. En riktig spindel. Här kommer spindeln. Är du rädd för spindeln? Varför är du rädd för spindeln då? Där ligger spindeln. Vi hade inte planerat det här, ska vi säga. Hejdå, Rika. Men Agnes. Nu ska hon vinka. Leo vinka. Leo vinka. Leo vinka. Ska hon vinka. Leo vinka. Leo vinka.